I mean, there is some awesome places here, but I would love to see some more people to get in the frame. Other than that, great, great locations. Take the bangers. Snake. All right, look at this. Tja. Hej, hur är läget? Ja, det gick jättebra. Ja, härligt. Jag håller på att fota lite bara. Ja. Innan jag drar. Ja, kul. Jag gillar den här området. Alltså, det är så sjukt mycket. Det är så mycket vackra byggnader och batterier och wow, smashing. Thank you.